Thank you.
Elin och Jonas intervju med den legendariska hiphop-journalisten Sway Cal. Hon tittar på min musikguide och Tina Mersson undrade varför hon själv tror att hon går hem i USA när hon faktiskt rappar på svenska. Jag tänker, det är väl inte lite svårt att säga vad det är folk lyssnar på när de lyssnar på mig. Jag är i min egen kropp. Det är svårt att se liksom utifrån, men jag tror att det är uttrycket och just att säga, jag brukar säga att min konst inte har ett språk, alltså det vill säga en språkbarriär. Språk har det ju, men att det inte finns några språkbarriärer överhuvudtaget, att du kan förstå någonting som om någonting slår dig så spelar det ingen roll vilket språk det är, utan det är energin, det är känslan, det är musiken, det är beatet, det är rappen. Thank you.
nästa station Hofors.